Nu ska jag visa hur man gör utför bevis med aria och volym. Eller jag kommer göra en uppgift med aria. Men det funkar likadant med volym. Ja, vi har en uppgift här, det är taget från boken. Visa att det gröna områdets aria är, alltså att man kan räkna ut arean med den här formeln. Alltså att arean är lika med radien i kvadrat gånger pi minus 2 i en parentes och sen allting delat på 2. Så vi ska visa att det här stämmer helt enkelt. Och då får vi utgå från filmfiguren då. Och vi ser att vi har en halv cirkel med en triangel i. Och då bildas det alltså de här gröna områdena. Och vår uppgift är alltså att ta reda på arean för dem. Och enligt den här tesen då så ska det stämma att det här. Så vi ska kolla om vi kan få till det här på något sätt. Ja, då utgår jag från formlerna på formelbladet. Så först vill jag ha reda på vad arean för en halv cirkel, hur man beräknar den. Så jag skriver så här, area för en halv cirkel. Och så kollar jag på formelbladet. Och då ser du här, cirkel, area är pi gånger radien i kvadrat. Så för en cirkel är alltså pi gånger radien i kvadrat. Eftersom vi ska ha en halv cirkel så tar vi det här delat med 2. Så har vi ju en halv cirkel. Så det är ju halva cirkelns area. Triangeln då. Arean för en triangel. Ja, om ni är osäkra så finns ju den naturligtvis också. Area, triangel, basen gånger höjden delat på 2. Och om vi ska ta den här triangeln då. Jo, vad är basen här? Jo, basen är ju 2r, eller hur? Hur hög är höjden då? Ja, vi kan faktiskt fortsätta med den här svarta. Eftersom vi är i en cirkel och vi ser 2r, det betyder 2 radien. Det betyder att den här basen här, det måste ju vara diametern på cirkeln. Så på andra hållet här då, så blir det ju r som är höjden. Så basen gånger höjden som är r delat på 2. Och vi kunde räkna ut det här, så är det 2 gånger r, så det blir alltså 2r i kvadrat delat med 2. För just den här triangeln då. Och det vi vill räkna ut då, med, tillsammans här, då kan jag förräkna arean för det gröna området. Det blir ju då om jag tar den här halvcirkeln minus triangeln. Så om jag tar det här uttrycket, pi gånger r i kvadrat delat på 2 minus triangelns area. 2r i kvadrat delat med 2. Och så ska jag försöka förenkla det här. Och nu ser vi, nu har vi faktiskt båda på samma nämnare här. När vi räknar minus eller plus med bråk måste vi ha samma nämnare. Och då har vi ju redan. Så det kan vi skriva det här på samma bråkstreck. Pi gånger radien i kvadrat minus 2 gånger radien i kvadrat delat med 2. Och då ser vi här, då har vi två termer här. Och båda är multiplicerade med radien i kvadrat. Så då kan vi helt enkelt faktorisera det här. Vi skriver radien i kvadrat utanför en parentes. I parentesen, ja, om vi tar bort radien i kvadrat där så blir det pi kvar. Om vi tar bort radien i kvadrat här så blir det minus 2. Och sen ska allting delas med 2. Och nu har vi faktiskt kommit fram till det, precis det de frågar efter här. Vi skulle visa att den gröna områdets area var radien i kvadrat gånger pi minus 2 och sen dela på 2. Och det har vi gjort här. För här är ju arean för det gröna. Så då kan vi skriva här VSB som står för vilket skulle bevisas. Så gör man ett bevis.